nu Samba, nu ska vi få prata. Nu är inte jag, för nu ska jag lyssna. Det här är min favoritpunkt, Hulken. Vi ser hur länge du håller dig. Ja, jag ska sitta här som ett ljus. Prova på, Rickard. Ja. Det är stort här i Kumla just nu. Det är väldigt populärt och väldigt stort i Kumla just nu. Ja. Nu skulle jag inte vara tyst, men jag vill fråga. Från frö, sa vi. När började hela den här idén? När ni måste sitta ner och slå lite klokare huvud ihop. Ja, alltså grejen är väl så att Kumla har haft en bra prova-påverksamhet om man går några år tillbaka. Ja. Haft lite mikrospeeders här som har varit bra organiserat och allting. Alla grejerna har ju funnits. Alla PV-cyklar som de fick av Svemo för många år sedan fanns kvar. Det fanns några små fyrobin och utrustning fanns och sådär. Sen har det varit uppehåll på det. Sen då när en annan kom in i styrelsen då. Det har varit nya människor i styrelsen. Som... Snackar vi för nu då, är det bara något år sedan? Ja, då när det brakade lite finnande. Ja. Så vi vart en ny styrelse efter det. Det var ju ett år sedan vart en ny styrelse. Mm. Och alla vi brann ju för ungdomsverksamhet. Och jag brann väldigt mycket för det. Och jag har haft hand om ungdomarna i föreningen. Men jag liksom har inte riktigt fått komma till talan förut riktigt, känner jag. Ja. Men nu när man har varit invald i synet, då kommer man till talan. Och, så var det... Och du får fram din åsikt. Ja, och just att de också gillar det liksom. Ja, ja. Och jag har alltid drömt om det här med speedway-skola liksom. Att man ska kunna ha någonting. Jag ville ju från första början att det skulle vara så som när jag började. Att det skulle vara en vecka som man kunde, eller två veckor. Ja. Eller att det är kontinuitet. Det var snarare det liksom. Ja, just det. Och hur gör vi det liksom? Ja, men vi börjar med att annonsera, prova på kontinuerligt. Och då sa vi, det bästa är ju att stå på tisdagar. På elitmatcherna. Mm. Och tält precis vid entrén. Ja, så ni hade ett eget tält där? Ja, alltså. Så när man kommer in där så har vi tält. Där man står med cyklar och delar ut flyers. Jaha, och gör reklam för det. För det liksom, jag menar, om vi har mellan 3 till 4 000 i publik. Ja. Alla de är ju intresserade av speedway. Ja, så är det. Och det är klart att kan man då få ungarna som springer där. Mm. Då har de ju litet intresse för speedway. Absolut. Då är det lättare att få dem att börja speedway. Ja. Så det var väl så vi la upp planen. Och ja, det bara det första vändan när vi körde, då var det ju kanske några stycken som provade. Ett tiotal kanske. Ja. Mm. Så det funkade ju bra liksom allting. Några stycken, ett tiotal, det var väl bra. Men sen har det bara exploderat. Ja. Sjukt imponerad alltså. Ja. Och så vi har varit iväg och köpt mer utrustning. Det är klart, det går ju åt. Ja, det är ju det som är svårast tycker jag, med kläderna. Ja. Men ja, sen så fick vi... Har väl fått pengar också. Vi har liksom fått pengar att köpa cyklar också. Vi har köpt in tre nya knattecyklar. Mm. Vi köpte av Selvin faktiskt. Så det är fräscha grejer. Ja. Så har vi köpt fler PV50. Så vi har tre stycken just nu. Ja. Och sen har vi lite mer såna här små cyklar. Mm. Så det är viktigt att det finns ordentligt med sånt. Kan det inte bli för mycket väntan heller då? Nej, precis. Så att då kan man, så kan man flytta på och... Alltså, vi har ju försökt att utveckla det lite hela tiden med just i speedway-skolan, för eftersom antalet har ökat så mycket. Hur många är ni varje gång, sa du? Ja, vi har försökt att begränsa det upp till 15, men för 14 dagar sedan när vi hade, då alltså, det var helt 80 unga kom det på en dag. Okay. Ja, men det går inte hantera. Nej, det är inte hanterbart. Då blir det för mycket väntan och köer. Ja, då får inte unga åka så mycket. Och det när man är så många, risken är att de här 80, ja, det där fungerar inte, då åker vi härifrån. Ja, sen ledarna, det tar ju på dem också. Ja, så vi började faktiskt för i år att införa, för att förra året när vi körde så var det ökade också hela tiden, vart så mycket. Så vi började med såna här biljetter, så man skriver in sig. Ja. Så vi har liksom ett inskrivningsbord där man skriver in sig då. Och då får man åkbiljetter som man är på Tivoli. Jaha, okej. Okay. Ja. Ja, just det. Så då, för vissa ungar är ju mer givare än andra. Ja. Så då får alla åka, säga att de får tre biljetter. Ja. Då får de gå, när de klättar och sätter på sig kläderna, så får de gå och lämna biljetten, då får de åka. Ja, just det. Smart. Ja. Var det din idé också? Ja, jag vet inte. Jag bubblar så mycket så det kan komma från, nej men det är väl fler som... En sån här gång då, om ni sänder ner 15 stycken unga, hur många ledare är ni då? Vi försöker vara två på banan, så är det någon inskrivare, ja det går ju åt en fem stycken. Någon som sorterar kläder och grejer då? Ja, det är ju, klädgrejen är ju väldigt intensivt första timmen, för då ska alla på. Ja. Så den är ju intensiv där.
Har ni så pass mycket så att ni kan ha, måste ni byta kläder och stövlar och nu? Ja, det tar, för många är ju samma storlek har vi märkt. Ja, ja. Så det tar slut ganska fort. Ja, det är ju så. Och det är väl skor och stövlar som är svårt. Ja. Nu har vi ju fått ihop mycket så här kängor och sådär, men man skulle ju drömma nu att ha spillstövlar och hela kittet så det ser ut så. Mm. Men det, ja, det... Hur ser det ut nu idag med då, vad har det gett för frukt? Så sett, men nu så pratar man, några har köpt cyklar och sånt där. Vad gör, om jag nu hade varit så liten knatta och köpt cykel, och vad slutsar man vidare då? Är det någon annan dag än på söndag jag ska till då? Ja, vi har ju också, där har vi också liksom försökt att tänka till då, liksom att man är med på speedskolan först. Sen om man då är lite mer intresserad, kanske åker och köper en cykel och så här, eller att ja, man vill prova lite mer. Då har vi bjudit in dem till våran vanliga träning. Ja. Så man kommer i kontakt med dem som håller på med det. Mm. Ja. Och så då försöker vi även vara med där och förmedla. Och säga att de är intresserade och vill köpa en cykel. Att vi är med och förmedlar och hittar en cykel som är bra. Okay. Mm. Så att, ja, som funkar och lite så här. Så att för det är lätt att man bara springer och köper någonting. Mm. Så att man får en hyfsad cykel. För idag finns det jättemycket fina begagnade cyklar på marknaden. Ja. Som bara står. Som bara står, ja. Ja. Som inte blir så dyra heller. Så om jag hade varit förälder eller då till, så hade jag tagit kontakt med dig. Hjälper du mig att köpa en cykel så fixar du det då? Ja, försöker vi hitta någon som pratar med dem som kör nu. Ja. Har du någon cykel du vill sälja av eller någon som slutar på knatte? Att man är med och liksom förmedlar det. Ja. Det är lite så. Men framförallt att de här som, för de föräldrarna kommer i kontakt med de andra föräldrarna. Ja. Så de kan utbyta liksom så. Ja. Mycket guldhjälmar och sånt har ni nu då? Vi måste förklara det, för guldhjälmar är ju de som har börjat att skaffa sig cykel då. Precis, det är ju de som har varit med på verksamhet, börjat träna, skaffa en cykel och så tar man då en guldhjälmslicens där och kör. Och det är ju upp till, eller nu är det var så kan du ta dispens, annars är det upp till 12 år som du kan köra guldhjälm. Och det har vi faktiskt nu från Spillerskolan fått jäkligt mycket frukt av. Så vi har nog skrivit ut en 5 eller 6 guldhjälmslicenser i år. Okej. Redan. Ja. Vad har vi för målsättningar med det här då? Alltså, målsättningen är att, precis som vi pratade om, att det ska bli en gång i framtiden ge frukt att det ska bli division 2 och division 1 förare och elitseriförare av det. Men om man säger guldhjälmsverksamheten, hur stort kan det bli? Kan ni ha 2-3 lag i serie? Eller vad? Jag tycker att målsättningen ska att vi ska ha ett helt eget knattelag. Ja. Liksom, det är ju målsättningen. Sen får det gärna vara 2 också. Ja. Vad är hanterbart? För jag menar, två är hanterbart. Ja, då behöver vi ha en lagledare för båda lagen. Ja. Och lite sånt. För det är ju att när man börjar tävla och kör serie, då är ju det på helgerna. Så det, då är, ja. Det blir mycket. Jag menar, med så mycket unga som ni har igång nu så är känslan att ni skulle kunna ha ännu mer. Ja, bromsar ni det då, eller vad tänkte jag? Ja, det vill man ju inte göra. Nej. Men jag tror det är ett litet steg också till att börja tävla, så är det. Men det vore ju, är det så att det skulle bli så mycket intresserade, då får vi göra fler lag. Alltså det är ju ungdomarna måste ju, för jag menar, kan vi ha 20 ungdomar som åker? Ja. 1% kanske går vidare liksom till elitserien utav det liksom. Ja. Så, men då får vi väl köra mer kombinationslag kanske. Ja, just det. Någon utförare till oss till exempel då. Ja, eller precis. Hjälpa till som vi gjort lite nu. Ha ihop med andra klubbar så att det blir lite verksamhet på dem också. Ja, lite intressant. Ja, men framförallt det här med, tror jag, att man gör promotare på elitserien. Där man finns intresse för speedway. Ja. Får dem att börja prova. Och sen gör det enkelt, och vi har ju valt att ha det kostnadsfritt också. Ja. Det kostar ingenting. Nej. Det tror jag också gör att då drar sig inte folk för att komma. Liksom. Nej. Sen kanske vi måste utveckla det till nästa år nu när intresset är så stort. Att det kanske går att ta ett nytt steg i det där. Ja. Någon typ fortsättnings... Ja, jag tänker som man ser nu när man själv har barn. Liksom, det är så här knatteskutt och fotbollsskolor och bollkul och sånt där. Ja. Att man kanske anmäler sig till något under vintern eller våren där, anmäler sig till Indianernas speedwayskola eller någonting för det sättet liksom. Och då är det kontinuerligt en gång i veckan kanske, som det är liksom. Så att det är varje torsdag kväll. Ja. För då kan man ju liksom följa utvecklingen och lära dem på ett annat sätt också. Då börjar det med att prova på. De har varit kanske ett år i den här speedwayskolan och provat några gånger. Ja. Och sen då, det här året om man säger,
då är ni med varje torsdag. Ja, just det. Då blir det som en, ja, det blir som en träning liksom. Ja. Och idag tränar vi på det. Nästa gång då tar vi nästa steg och tränar på det liksom. Ja. Och till slut då, efter ett år där, då kanske de är redo för en guldjänslicens. Ja, just det. Och då nästa år är det guldjänstävlingar. Mm. Då får man den här röda tråden. Ja, just det. För det är den tråden som är så viktig. Ja. En röd tråd från att du provar PV50 och puttrar runt till, säg, division 1. Ja, just det. Det är så. Ja. Liksom jag tycker det är jättebra. Ja, väldigt. Ja. Och nu är det är ju det som är väldigt viktigt, att få alla andra föreningar att förstå också. För det blir inte roligt om ni kör indianmästerskapet till varje vecka istället. Ja, men säg att vi skulle ha fyra lag, då skulle vi kunna ha en egen serie. Liksom. Ja, jo, typ, men det är ju ändå inte roligt. Knapp, måste, ni blir ni chockade när ni kommer till mål eller helt plötsligt. Ja, det blir på samma bana. Nej, det går inte. Nej. Det är inte bra för sporten heller. Nej. Det behöver vara på fler banor, eller på fler klubbar. Så. Frågan är framtiden. Tror du vi kan komma så långt så att vi kan få 200 förare i Sverige igen, som det var för 15-20 år sedan? Ja, det tror jag. Om klubbarna är beredda att göra jobbet och hitta ledare som brinner för det. Ja. Det tror jag. Ja. För hittar man bara folk som vill lägga ner lite tid och själv för att prova på verksamhet. Behöver det vara så dyrt? Titta in, kommer nu klubbarna så här. Mm. Säger det. Behöver det vara så dyrt? Nej. Nej, det är inte dyrt. Nej. Alltså i förhållande till vad det ger. Nej. Det ger nya förare, det ger funktionärer och allt sådana saker. Ja, du får med dig mycket på affären. Ja, men föräldrarna kan ju vara med och hjälpa till. Så det är som liksom, i sin tur, när de här har åkt kanske ett tag, de får ju också barn. Jag tror jag har varit felet. Vi har hållit upp med de här sakerna. Ja. Jag har stått upp, det är som säkert säger att vi håller upp 2 år med prova på verksamhet. Ja. Ser klubbarna det här lite som en utgift? Jag tror och inte tänker långsiktigt att det är... Jag tror det har varit lite... Det kan nog vara lite så att man ser det som en liten utgift. Men det är ju som inga, det är ju inga pengar i sammanhang för en elitserielag egentligen. Nej. Det är ju egentligen bara en toppförares veckolön. Ja, precis. Utan vad det kostar. En elitserie. Ja, inte riktigt. Men säg en matchlön i alla fall. Ja. Jag menar, det kan man väl undvara. Ja. Det finns jättemånga företag som vill vara med på ungdomsverksamhet, som bara vill sponsra på det. För det är lättare idag för företag att vara med på det. Jaha, det är så. Ja, det finns en del företag som inte vill sponsra elitserielag, bara vill sponsra ungdomsverksamhet. För det rimmar mer med deras företagsideologi liksom. Ja, just det. Ja. Spännande. Mm. Nej, så det... Ja. Det går om man vill, tror jag. Men det är som sagt... Det är hårt arbete. Det kommer... Hårt arbete. Ja, men så är det. Det är hårt arbete och mycket dygn. Och sen... planera liksom. Och jag har ju mycket idéer för det, för jag vet att klubban har svårt att få till det där. Ja. Så jag har ju fått en liten idé där, att på något vis att om man kunde ha en buss där man kör hade på grejer, då hade utrustning. Då hade PV50 kanske, om man nu väljer att börja där då. Ja. Så åker man runt till klubbar och erbjuder. Ja, men vi kan hjälpa till med er på verksamhet. Ja, just det. Åka runt och... Ja, jag får ett snorpäls! Jag sitter faktiskt och spånar lite på. Ja, då är jag glad för dig. Då skulle man kunna liksom åka runt. Ja, men på måndag kör vi, säger vi, kanske Västervik. Och sen så tisdag är vi där. Ja. Eller onsdag där. Liksom, ja. Så kör man så. Ja. Så kanske man... Ja, klar, givetvis man behöver bränsle och lite sånt till det där. Men det kanske går att få sponsorer till det. Med. Ja. Men framförallt att man hjälper andra klubbar att komma igång. Ja. Jag ska säga, Tony, om du tittar, anställa honom till att lösa det här, så har vi snart 200 förare igen. Nej men skämt åsido då. Jag tror faktiskt att det är jätteklockrent att få och liksom tala om så här ska ni göra också, ett kompendium. Följ det här. Vi hjälper att komma igång. Ja. Det här behöver ni göra. Ja. Och sen följa upp det. Hur har det gått nu? Har ni gjort det här? Nej, vi har inte lyckats med. Nej, men då tittar vi på det igen. Det finns ju, alltså det går ju. Absolut. Ja. Det är inte omöjligt. Sen ska ju ingen glömma, alltså speedway kan aldrig bli som fotboll, hockey, innebandy. Det ska vi inte jämföra oss med. Det är svårt att få någon motorsport att bli så. Ja, alltså om vi aldrig blir 200 förare så är det inte hela världen. Men om vi blir 100, om vi kan köra som du säger, en division 1-serie och en division 2-serie så, och ha det med 8 lag i varje där och sånt, så är det ju fantastiskt. Ja. Ja, jag tycker det är klockrent. Fortsätt spåna på det och ta tag i det. Ja, för i alla fall med lite mindre klubbarna kanske hjälpa dem. Ja, liksom. Men det är alltså idag, titta, det är många av de större föreningarna tyvärr också. Jag behöver inte nämna några lag eller namn där, men som inte har någon ungdomsverksamhet heller. Nej, ja, det är nog för att man har hållit upp med prova på verksamhet. Ja. Sen tror jag många har just
alltså det, man tar betalt och ja. Man, nu har vi kanske varit lite väl generösa och låter alla som kommer åka, det blir bara väljer in unga liksom så. Ja. Jag tror kontinuitet, enkelhet. Mm. Men jag tror det så, om det, de här 80 vi sen inte tar betalt av de första andra i ja, slutändan men, kommer ni ha ja. tänk om det är just vi tar, ni har en kille nu som heter Rasmus som är jätteduktig. Tänk om ni hade tagit betalt av honom. Det kanske hade skrämt bort honom. Ja, förmodligen. Ja, och då är det ju jävligt korkat. Utan ja. Det kommer att kosta för dem i framtiden ändå. Mm. Så och, sen, att det... och sen då när de, man ser att de har intresse, bjuda in dem till vanliga träningen. Ja, det tror ja. Jag är viktigt. Ja. För de får dem i gemenskapen och så känner att de får åka. Mm. Mm. Det slussas steg ett, steg ja, två, att man tar, ja, så att ja. Det inte bara blir på att vara på utan nästa steg finns också i ja. Tankarna liksom. Ja. Så måste det vara det, att man fortsätter hela tiden ja. Hålla på det. Ja, vad glad jag blir nu, Ulpen. Sånt där. Nej, men alltså, så här är det. Det är ju, ska du få en elitserieförare så får du inte han direkt. Han måste ju komma den här vägen. Ja. Alla som kör elitserien har ju gått den här vägen. Ja, men det är bara, ja precis. Det är ju ja. Jättemånga svenska killar ja. Som har börjat där nere. Liksom, ja. Och knatt och ja. Runt i trädgården. Ja. De har ju alla varit 6 år en gång i tiden och kört sin PV50. Mm, många. Jag säger inte att alla behöver börja där. De kan börja senare också. Men... Ja, ja. Du är ju ett exempel på det. Ja. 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 Nej, men det går ju också. Det behöver inte. Men de flesta har gått den här vägen. Ja. Och sen blir det inte lite så åka över alla. Det blir inte ens division 1 åka över hälften kanske. Nej. Men skitsamma. Tänk om de kan... Men det blir ingenting. Ja. Nej, det är också. Kanske kan bli ledare sen. Ja. Ja. Ja, verkligen. Ja. Och ta vara på det också. Ja, försöka göra det så. Ja, det här gick ju den här runden också, Hulken. Ska vi tacka så mycket? Ska vi ha kört 5 snabba också? Ska vi köra 5 snabba? Ja. Jag avrundar i Kumla med 5 snabba. Ja. Par-VM eller lag-VM? Ja, lag-VM. 1 eller 2 nomineringshit? 2 nomineringshit. Vid TT, uteslutning eller 15 meters handikapp? Jag tror att jag ser 15 meter. Lite spänning i det. Ja. Fast körschema eller lottat som vi har haft nu? Jag tycker lottat är lite skärmigt faktiskt. Ja. Det är synd att det inte blir så. Det skulle ju vara, det där singelslantningen skulle vara lite mer upphypat som det var tänkt tror jag. Okej. Okay. Ja, man skulle ha varit lite officiell så att alla kunde se det på storbild i stort sett. Ja, nu visas det väl på Facebook på vissa arenor och, okay. och det har varit lite, ja, lite sådär. Men, nej, det skulle vara med i tv-sändningen och sånt där. Ja, just det. Ja, 6 eller 8 poäng för att toppa? Ja, 6 poäng. Ja. Ja. Ganska eniga. Ja, nej, det är 8 poäng, det blir för mycket. Ja. Det kan ni mena. Så nu när det är körschemans roll lite grann. Ja, det är och sen de kör ett körschema nu där reserven inte går att plocka bort så kan du ju nästan inte toppa innan hit 10. Nej, precis. Nej, sen jag tycker egentligen att man skulle kunna ha 16 hit lite 2 reservhit. Ja, ja. Som nu har en gång. Alltså så mycket... Ja. De pengar... När folk säger att det handlar om pengar, vi har inte råd. Nej, men kör ner till 14 och så blir det ännu billigare. Ja, då kan man få 500 personer till att komma. Ja, för det är två reserver som kanske är lokala. Liksom. Ja. Då har du fått igenom pengarna. Ja, verkligen. Måste se på det positiva. Ja, lite så. Det är faktiskt folk att få valuta för de pengarna också. Mm. Vi har i alla fall mycket framtid här i Rika. Ja, det är och det är härligt att höra. Det är kul. Väldigt positivt. Ja. Mm. Och nu du kommer säkert att bli motarbetad för jag vet en och annan någonstans anbåga bort dem då. Nej, jag tror inte några bekymmer. Nej. Det var kul att ni ville komma faktiskt. Ja, men det var jättekul. Skitkul. Prata ur sig lite. Ja, det tycker jag är jättebra. Tack så mycket.